så att det är saligare att giva än att ta. Räck ut din hand, ge något stöd. Du hjälper då en vän i nöd. För sjuk förstå att någon kan ha det hårt. För snart en dag kan det vara du som har det svårt. Vi får en glömma Bibelns ord, att vi bör leva på vår jord, så att andra människor kan se att vi har någonting som vi kan ge. Kan det dra? Räck ut din hand, ge någon stöd. Någon kan ha det hårt. För snart en dag kan det vara du som har det svårt. Jag en gång till då. Träck ut din hand, ge någon stöd. Du hjälper då en vän i nöd. Kanske förstå att någon kan ha det hårt. Den dag kan det vara du som har det svårt. Är det betalt om din vann? Räck ut din hand, ge någon stöd. Du hjälper då en vän nyder. Försök förstå att någon kan ha det hårt. För snart en dag kan det vara du som har det svårt. Visst är det fina ord i den där? Det sa ju Lena när jag stod här och tränade på den här. De var ju först här.